Jo, hur ska vi berätta för våra kunder om den här nya kokboken? Har du förslag? Ja, det borde ju helt klart kännas svenskt. Med folkmusik, knätofs. Fast modernt, kanske. Svenskt, gammalt, modernt. Ja, hur blir det? Nej, vi gör som vi brukar. Vi har den i ett ställ ute i butiken. Det är vår nya landskapsrätt.